God morgon! Alltså kolla vad jag har fått här. Oj, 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 vad fint. Idag är det vlog time som gäller. Jag kom hem från Albanien för 2 dagar sedan. And I'm back in Sweden, baby. Alltså, alla ni som inte har varit i Albanien, det är mitt största tips. Nu håller det på, i alla fall i Saranda där vi var, att bli turistigt. Så priserna höjs och det byggs massa nya restauranger. Så att åk innan det blir en turistfälla. Albanien är jättefint att åka, även fast det kommer bli en turistfälla. Men jag tänkte bara, alltså det är som skillnad på priset, det är helt sjukt. Vi betalar ju 12 000 totalt, 12 500 kanske, med transfer, flyg, mat, shopping, massage, vi tog en privat båttur och vi åkte taxi varje dag, en vecka. Alltså flyget, hotell och transfern kostar 8 per person, för en vecka. Nej, det är helt galet. Och jag kommer från inneboende. Men jag fick nyss ett bud, så vi börjar med det här tycker jag. Klockan är skitmycket, alltså snälla någon, jag har typ blivit halvsjuk, klockan är 12. Jag har ont i min hals efter den här jävla resan. Och det var ju massa grejer som hände, alltså Hanna fick liksom en cysta i halsen dag 1. Och nu är Tindra tydligen skitsjuk och jag håller säkert också på att bli det nu då. Det ligger alltså en del här i. Titta, jag dör! De här var jättefina, alltså de här, kan man lägga dem här kanske? Ja, det ser lite... Hej. Men de var jättefina. La oss öppna. Vi börjar med det första jag får upp. Oh, det här är bra. Det här är Realtechnics Travel Kit. Alltså det är små liksom borstar som man har när man reser. Oh my god. Nej men här har vi en... Åh, oh, kolla. Det är en liten Tangle Teaser. Så att det är liksom också travel size. De skrev att det var ett festivalpressat skick. Så det är därför allting är mini, tror jag. Eller allting, man bara har tagit upp 2 saker. Men ja. Exakt, sommarens festivaler. Vänta, är det... Nej men vänta. Ja, det är pimple patches. Som man sätter på finnar. Singelfransar som man kan bygga sina egna. Lim är det också. Här har vi... Nej! SPF Mixing Drops. Det här är ju alltså solkräm då, men Mixing Drops, det kanske är någon serum liknande, tänker jag. Men angående vår inneboende då, Pärla ska ju hit. Vi bor ju liksom i en etta också, så jag sa till henne bara så här, alltså vi har inget hus. Det här är vår lilla liksom bo, vårt lilla bo. Och jag skämde så ihjäl liksom när hon frågade mig om hon fick sova här. Jag bara, alltså, ja, men det blir så fan, alltså nej. Man vill inte bjuda hem någon och så är det liksom så be att det bara går inte. Men hon sa att hon skiter i, så att jag hoppas fan hon gör det. Eller är det solkräm fast i... Oh, gud, det är det! Jag tror att det är solkräm fast i droppar. And this one. Den här är också en dubblett av nu. Det är sponge och en liten sponge. Jag vill testa den här lilla faktiskt för att komma åt på ställen man inte gör med den här stora. För när man blöter den här då blir den verkligen stor. Vad fan är det här? Har jag fått en fiskelina? Strong and stretchy. Ser ni? Det är liksom... En linade. Kommentera vad man ska göra med den här, för att jag har liksom varit på en festival i mitt liv, så att det där kanske är någon så här typical festivalgrej. Oj gud, vad är det här? Happy healthy hair. Nej men det här var helt otroligt. Alltså tusen tack. Nu jävlar har vi grejer och är kittade med. Köpt lite sushi till frukost. Nej. Nej. Lunch. Så det ska jag hämta nu. Och så åker vi hem, fortsätter redigera. Det är därför jag inte har vloggat, för jag har bara redigerat. Tack så mycket. Hej då. Jag har bett Pärla sätta på snapkartan för mig så att jag vet vart hon är och liksom hur hon ligger till. Och hon har faktiskt sagt att det är lugnt. Alltså hon är glad bara om hon har någonstans att sova, hon har sagt. För att jag sa det att vi har inget hus än. Och det har vi faktiskt börjat kolla på väldigt mycket, jag och Rasmus, att kolla på hus. Vi ska åka i veckan och kolla på liksom våra lånmöjligheter där. För att sedan kanske sälja vår lilla Pärla och flytta till vårt nästa kapitel. Alltså... Det är så surrealistiskt när man säger det. Men vi har liksom bott där i 2 år och vi känner enough is enough. Alltså, nu har vi bott där. Så vi vill testa nytt, vi vill bo i hus, vi vill uppgradera vårt hem. Så att det alltså jag hoppas verkligen, vi tänker så här, vid 2025, då ska allt liksom vara klart. Men vi får se vart våra vingar tar oss. Allt händer av en anledning, så är det. Olle fyller också 26 idag. Hela 26 fast. Så här har vi presentkort ifrån Eleganten som han får shoppa vad han vill med. Så jag ska skriva en liten lapp och sätta på, tänkte jag. Får han köpa sig något fint? Han är ju där väldigt mycket. Han är ju liksom gamer och han behöver grejer hela tiden. Så att det här blir perfekt. Och till sushin då. Alltså nej, jag är så hungrig. Ni fattar inte. Jag kommer sluka det här i en tugga. Oj, min snus har blivit helt. Misosoppi, vad fräscht. Halleluja! Misosoppa. Och så tog jag 8 bitar lax, avokado. Mat är
det bästa som finns. Så sätt er och ät till den här videon nu. Pausa, gå och ta något och ät. Äta bör man, annars dör man. Skål. Albanien-vlogg nummer 1 är klar, finally! Väldigt bra timing också, för klockan är 3:03 och klockan 4 så kommer familjen hit och börjar liksom preppa. Det är lite molnigt, men det är i alla fall varmt ute. För vi ska vara här vid mig, för att jag har ju en grillplats här. Så ska vi fika och grilla, äta tårta. Sushi insatt, alltså helt perfekt. Jag hade inte kunnat sitta bättre. Så nu tänker jag att mitt ansikte ska få lite färg. Jag måste sminka mig, jag kan inte liksom, grattis Olle, så ser ut så här. Och sen vet jag inte när Paula kommer, alltså. Jag har ingen aning. Hon skulle till sin revisor och på ett lunchmöte typ, hennes manager. Så jag tror att hon ringer mig när hon liksom är redo. Hon är Vasastan just nu. Jag har fått en liten lyssna mamma vad vi ska ta med oss. Bärbar högtalare. Vart fan är den på laddning? Skärbräda, liten kniv och tårt. Tallrikar typ. Tårtspade. Och sen skärbräda. Då får du ju ta den här. En liten kniv. Alltså vad menas med det? Är en sån. Den blir jättebra. Och sen tårttallrikar när vi har här uppe då. Rasmus, jag, Pärla, mamma, pappa, Elvira, Olle, Amanda. 8 pers. Har vi så många? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det var fan på fittor, kan jag säga. Vad är det med dig? Pass. Här har vi då grillplats. Vad är tanken när vi ska grilla då? Hamburgare. Burgare och fika har vi mycket av, kan jag säga. Ja, här. Vad tror du om det här? Alltså, men du är så jävla glad nu för tiden. Jag ser Elvira le så ofta. Ja. Man blir ja. Varm i kroppen. Ja, vad fint. Då kan ju du delge oss alla hur det känns. Vi andra undrar. När blir hon glad? Nej. Hej, hur känns det? Jo. Vad ska jag svara på det? Jättebra! Ja, det känns bra. Fint, ni har gjort det. Alltså, så obrydd. Ja, men vad fan. Det, man förlorar och sen, ja. Sen är man äldre. Pappa är masterchef, as usual. Alltså den här, hur hittar du TC? Varför är du brun? Det är slampa. Vad lång jag är. Jag hittar... Ja må han leva, ja må han leva. Ja men ska han leva ut i 100 år. Ett fifa-lev för Olle, han lever. Hipp hipp, hurra, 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 hurra. Såg ni nära det var att jag tappade den där? Ja, jag var också nära. Den bara drömde på. Alltså fan vad nära. Och på den här filmen sen och massa sånt här. Grattis på din 26-årsdag, Olle. Hoppas du får och haft en toppendag. Kram från Bella, Rasmus och Perla. Vad kan det vara? Ja, vad kan det vara? Det är ett nyss PS5. En dublett där hemma då? Ja. Oj, oj, oj. Tack så oj. Jättemycket. Kan du köpa något fint? Ja, 500 spänn. Det får man faktiskt mycket för. Åh. Vad har du hittat på nu då? Nämen. Mm. Den har jag köpt. Den gick du in den och köpte. Du köpte. Sparkling water with alcohol. Oh my god. Miles Morales. Svart skit. Alltså, jag får inte ens det här om mina egna. Ja, eller hur? Ja, men det är bra. 17 april. Det är bara ett år kvar. Åh, det här är grejer. Detta har jag för fanken önskat mig. Det är den nya versionen väl? Den senaste. Som sparklar sig själv. Tack så jättemycket. Jag kommer att gråta. Förut fick man blåsa in bubblan, eller? Ja. Just jävlar, det hade jag glömt bort. Att det finns sånt här ju. Just det. Ja. Jag skulle precis Pepsi Max. Nej, jag tänkte jag inte tänkte så långt. Jag tänkte bara coolt för att vatten är ju gott. Vad är det här? Seven Up. Reklam. Ja, verkligen. Ja. 3, 2, 1. Oj, vänta. 3, 2, 1. Oh my god, I first impression. Japp. Välkommen till oss. Gud, du luktar typ frisörsalong. Va? Du luktar typ sushi. Det är jättepositivt. Fy. Fan, vad sunkigt. Oh my god, det är jättepositivt.
Jättemysigt ju. Ja, här har vi sovrum och vardagsrum. Balkongen där också. Ballen. Gud! Hur mysigt som helst. Och havsutsikt har ni också. Det är någonting. Jag betalar som text. Exakt. Vad är dina dompas då? Där. Aha, oj jävlar, du har fler. Har du druckit dompa någon gång? Nej. Inte jag heller. Jag fick den första på min student. Mm. Och sen har jag liksom sagt bara, jag ska vänta till det speciellt. Den kommer säkert vara gammal till dess. Alltså, jag fick en Paul Roger. Ja. Och det är så halvbyt, det är typ 500 spänn. Den har inte jag öppnat den. Nej. Jag vill också vänta till något speciellt. Ja, den där köpte jag på någon limited flygplats. Edition. Ja, alltså den kostar 4 och 5. Varför köper du det? Men jag vill samla på dem nu. Ja, sen har vi hall. Hall. Och oj, köket var ju lite kaos. Ja, det är toan. God. Sen är köket lite kaos nu då. Men... Pressutskick, det ska jag sno med mig. Det är vårt lilla hem. Ja, jättemys. Vadå litet? Ja, men det är ju litet. De jag har kollat på är typ 1 kvadratmeter på Sveavägen. Och det kostar 90 papp i månaden. Du, det är så dyrt. Alltså, Pärla ska flytta till Stockholm. How's it going, love? It's going fucking towerball, man. Okej, men nu ska vi testa här. För jag tänker att om, men det är också jättekul att så sitta bredvid. Man. Ja, jag vet. Då ser man inte din reaktion. Vad har du gjort idag? Men alltså, ska man prata så här då? Eller så här? Alltså, så här kan vi inte prata ens. Eller? Nej. Kolla, varför är det ett streck bara? Ja, för nu har vi motat här. Motat? Är det häxa? Men nu har jag inte, jag får gaina mer. Jag var cringe också att jag liksom bara redan har börjat nicknamea den här jävla... Jag får gaina mer. Men håll käften. Vi försöker ju då fixa till vårt pilotavsnitt. Hallå. Ha! What the cock? Gick du att sova här eller? Ja. Vad kände du då när den här horan kommer fram till dig? Att jag ska döda henne. Det, var, idag är okej. Det var bättre. Idag du dör. Ja. Dör henne. Ja. Den där var bra. Den var bäst hittills. Ja, det var den. Verkligen. Men för jag hörde att du låg och bred och vände på dig. I början. Ja, men också, länge. För grejen, ibland fick jag till sig ljud så det lät som jag fes. Och då försökte jag återskapa ljuden så att ni fattar att jag inte fes. Men då blev det såhär, jag är den fisig. Men jag hörde mycket, den här låter ju. Exakt. Har ni haft sex i den här så vill jag veta det. Nej. Usch. Ligger såhär bland hans spermier. Det här då. Hej, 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 hallå. Okej, nu kör vi. Testar vi igen. Jag har gainat mer nu. Men alltså, jag kommer bli nervös när vi kör sen. För jag kommer börja stamma typ för att jag är nervös. Ja, men same. Jag är också nervös. Ja, alltså, men, ja, jag kan inte prata för fan. Tänk att det är bara du och jag. Och sen så är det massa andra, men nu är det bara du och jag. Sätt dig då. Bränn i ryggen. Ja, det är jättevarmt. Jag kan ju köpa den av dig. Men den är manuell. Fuck. Sluta reta mig. Åh oh, nej, alltså det här går inte för sig. Fort, starta bilen, fort. Fort. Nu ska jag skjutsa mitt barn till station. Och ska hon in på möte. Jag åker och handlar. Och sen ses vi igen efter det. Jävlar varmt det. Och då ska vi till båtbryggan. Ja. Nej, det heter inte. Ombåtsbryggan. Ombåtsbryggan. Bästa restaurangen på sommaren. Alltså skaldjur om man gillar det. Vad jättekul. Mirabelle bara, jag ska ta skaldjursplatå. Jag bara, oj det låter dyrt. Rasmus bara, nej det är bara typ 800 per person. Jag bara, okej. Okay. Fy fan vad det är varmt. Looking for a man in fine. Trust man. Alltså, det... Ja, alltså hon har sån jävla outfit. Jag har liksom linnebyxor och en fucking... Jag hade jättegärna bytt outfit. Nej, och hon har liksom öppen rygg, tight och sen tight. Ja. Det låter så sexigt det här. Nej, ja. Och så hennes egengjorda trekvartsbyxor och klackar med LV-väska och kavaj. Det här hatar jag när det är mag och grejer. Va? Det är jättenice. Nej, jag gillar inte mag, tror jag. Jag vet inte varför. Alltså, jag... Det är så tight, man ska bara se allt. För jag är en ho. Ja, men så är det, nej. Ho visar magen. I så fall är jag på riktigt prostituerad. Kolla min tuttbild. Nej, men jag känner att jag är mer så här. Hon är mer elegant, så att säga. Nej, men jag är mer over size. Det här är, det här, jag får typ, jag blir kväv. Men sluta. Pärla bodde hos oss i 2 dagar, va? Ja. Men grejen var att vi blev så uppslukade av nuet. Alltså jag vloggade liksom inte, men bara var bra. Men jag tänkte komma med lite information angående vår podd. Vi har ett poddnamn, vi vet vad konceptet ska gå på. Vi kommer införskaffa oss mickar. Men det är liksom det praktiska, det tråkiga som är kvar. Alla är på semester också, det är semester
semestertider. Så den här podden kommer säkert börja i slutet av sommaren. Om vi liksom får drömma. Det tar tid alltså. Det trodde vi inte. Vi pratade om det här i typ maj. Var det det? April, maj. Men nu är vi här i juli. Och jag säger ja, den har fortfarande startat. Vi har gjort ett poddavsnitt, alltså en pilot. Ljudet är keft. Alltså det är så fucking dåligt. Men ni får tänka att det här är första avsnittet. Och det kommer bli bättre ljud när vi väl börjar med podden på riktigt, så har vi liksom podd och mickar och allting. Men i första avsnittet är det katastrofalt. Alltså jag vet liksom inte ens om det kommer bli godkänt för att ljudet inte alls är ett poddljud. Vi försökte, okej? Ni såg ju hur vi på med den där jävla micken och det gick inte vägen kan jag säga. För att många frågar mig om podden och det fattar jag. Alltså jag gick ut med det så otroligt tidigt. Det borde jag ha väntat med det, men jag kunde inte hålla mig. Så det är därför jag fattar att frågorna kommer. Men nu har ni som på svart på vitt. Podden kommer drömscenario i slutet av sommaren. Alltså i slutet av augusti. Eller liksom mitten av augusti. Vi gör alltid vår makt och håller på som fan för att få tag på folk som inte har semester. Men det går inte. Och det får man bara gilla läget liksom. Men vi försöker få ut den så fort vi liksom får ett okej. Då kommer vi köra. Så att ni vet om det. Tusen tack att ni kollar på den här vloggen. I nästa vlogg som kommer så kommer jag köpa bil. Alltså det här gick så jävla fort. Ni fattar inte. Jag har en ny bil. I den här vloggen har jag min gamla bil. Den har jag liksom inte ens kvar. Så självklart kommer ni följa med på allas reaktioner och så vidare. Men det var allt för den här vloggen i alla fall. Puss och kram och hoppas ni kommer tycka om podden. Välkommen!